Cecilia. Om du hade hört på hjärtat mitt och du hörde skriket till någon pike. Jag känner mig dum och om för det är att hört mot dig. Jag var så förlåtit till dig och dödde ditt eget fintaste svaret med mig. Men om du hade bra med andra fall, jag dödde dig. Jag sa lika så i vägen för dig. En syl av dig. Prater litt rabba, du var ulykken, alt om meg, fred, himmel, god enke, taba. Jeg kommer alltid til å ta godt vare på deg, passe på deg, du har en venn i meg. Men det føles så feil at hver gang jeg sitter meg i speil, ser jeg bare meg, ikke meg og deg. Du nå.